Exakt. Ja, ja. Mycket. Frugan också. Mycket mer än den förra faktiskt. Ja. Och så, sambon också. Vad heter din sambon? Marge. Marge. Hon är nöjd med X6. Ja, hon älskar. Hon tyckte inte om... Vad hade du... Ja, hon körde R6 innan då, eller vad åkte hon innan X6? R6, ja. Kolla, han har till, Kalle har till och med vinklat in backspeglarna, ser du det? Ja, det är lite motljus nu, solen ligger här. Stäng av oss nu, va? Ja. Han är försiktig i starten. Han var inte riktigt med i starten. Men sen är också spinner han lite på tvåan i början innan den kommer.